time all things at once without thinking twice. God morgon, Finka. Vill du säga god morgon? Här hemma är det idag torsdag, vilket innebär förskola för din del. Idag. Nej, inget paket idag. Förskola. Så lät det inte för 5 minuter sedan. Då var det, nej jag vill inte. I alla fall. Det är torsdag idag och planerna är som så. Att Stella ska till förskolan. Och jag ska till psykologen. Inte förrän vid 11 dock, men jag ska till min psykolog idag. Och då kommer barnens farmor hit. Och jag tror inte hon kommer att gå ut i det här snö och vädret som är, så att jag misstänker att hon och Leon kommer att hänga här hemma. Jag vet inte. Som ni kanske såg så fick vi vår nya soffa igår, eller ja, vi fick delar av vår nya soffa igår. De hade missat och informera om att schäslongen som vi ska ha är slut i lager. Därav så kommer den om en vecka, på fredag nästa vecka. Så att vi får klara oss på den här lilla delen som vi har idag då. Men det går bra, men det är lite drygt. Men de var schyssta och, går det bra? Mm. Nu så. De var schyssta och bjöd på halva fraktkostnaden. Så att vi fick tillbaka typ 450 spänn eller någonting på frakten. Så det var väl helt okej ändå, kan man väl tycka, när de plantar sig. Nu har inte jag tid att stå här och prata längre, utan nu är det dags att köra igång och borsta tänderna och titta ansikt och klä på barnen. Sen idag tar vi bilen till förskolan, hur lat det ändå låta. Så att jag måste också skrapa bilen också, för den syns nästan inte i så mycket har snöat idag. Och snör fortfarande. Tandborste. Mm. Ta ut nappen. Så. Varsågod. From all things at once without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. Stories I've been told, they never seem to leave my mind. Ooh, on this road that I am on, I gotta stay here for some time. Grew up and somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mina kära, är vi redo för att gå ut? Ja, det är Stellas gamla mössa. Ja! Ska vi åka till skolan då, Stella? Sigge. Ja, Sigge får hänga med också i bilen. Nu drar vi, för mamma måste skrapa bilen. Pappa. Ja, det var en annan barns pappa. Ja. Det tog liksom mig typ längre tid att skotta fram bilen och köra till skolan i snigelfart än vad det egentligen tar för mig att gå. Men alltså väglaget att gå idag var inte heller optimalt, så att jag vet inte egentligen vad som hade varit bäst, men ja, vi kom dit i alla fall. Och nu är vi hemma igen en liten stund.
Jag har väldigt svårt att tro att din farmor vill gå en promenad i det här vädret. Hunden bara, ja ni ser, han sitter där. Där sitter han. Han bara rusar upp i trappan när vi kom tillbaka. Ni andra som har haft, eller fått två barn, har ni känt att ni har fått en av varje? För det har ju vi fått. Vi har fått Bella som är en riktig liksom bestämd dam med mycket vilja och mycket känslor. Hon är ofta liksom svängig i humöret. Och kanske liksom lite mera ostabil. Hon är ju ett barn, men ni förstår vad jag menar. Medan den här herren, han är liksom för det mesta väldigt nöjd. Och när han går in i de här nya faserna som hon gör emellanåt, så upplever man dem inte riktigt lika starkt som med Stella. För med Stella var det liksom aldrig något problem att säga såhär, nu har hon gått in i ett nytt språk, som det kallas. Medan med honom är det nästan lite så att jag får ibland så tänka efter, bara, skulle det kunna vara ett språk? För att jag känner inte riktigt igen honom, men han är fortfarande väldigt glad. Och leker och ja, ni hör ju. Så vi har verkligen fått en av varje. Det ska bli väldigt spännande att se hur han blir när han blir lite större. För Stella har ju... Hej, jag bjuder på mat nu. Stella har ju väldigt mycket liksom... Ja, men... åsikter och tankar och... det ska vara på ett visst sätt liksom. Så vi får se hur du blir när du blir större. Du är ju en väldigt glad och nöjd kille för det mesta. Inte alltid, men för det mesta. Om ni vill får ni jättegärna kommentera det i alla fall. Om ni har två barn eller mer barn. Eller om ni har fått två barn som är väldigt lika varandra i sättet. Eller om ni som vi har två barn som är väldigt olika varandra i sättet. Give me love, give me all your love. Oh, 'cause I want you. Makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me in the eyes. You and me, yeah, that's all I need. And I'll be alright. I'll be right here. I swear that I'll stay here with you. Stay here with you. All that we have is each other now. I promise I won't leave your side. Be who you... Hej på er, nu var det ett par timmar sedan vi hörde sist. Klockan är 12:20 och jag har precis kommit in efter att ha skjutsat hem barnens farmor som har varit barnvakt då. Jag var ju som sagt psykologen och pratade och är helt dränerad på energi, så att jag vet inte om det här blir någon liksom rolig vlogg på det sättet nu mer. Jag känner att jag... Ja, nej, men jag känner att hon... Vi pratade om såna grejer som gör att jag bara känner så här. Vilket är jättebra, det är inte det. Men man är ju... Man blir rätt liksom mosig i huvudet efteråt. Planen var egentligen att det skulle gå och hämta Stella nu i eftermiddag. Hon slutar ju 2:30. Eller slutar, jag hämtar henne vid 2:30. Kom Lelle! Men det är snöstorm ute. Och jag har verkligen ingen lust att liksom masa fram vagnen i det här vädret. Så idag tänkte jag vara lite lat och ta bilen och hämta henne. Så att det blir lite lugnare för mig också. Slipper jag stressa iväg. Ja. Mamma. Mamma. Mamma, mamma. Nu är min stora tjej hemma från förskolan. Det var ett rent ut sagt helvete att försöka
hämta henne. Det går typ inte att köra bil någonstans. Hörru, nu har du din fot precis vid kameran. Det gick typ inte att köra bil. Och det gick typ inte att gå. Så... Va? Giraff, ja. Inte sparka på foten. Men nu är hon i alla fall äntligen hemma. Och nu ska vi bara mysa hemma hela dagen. Eller hur? Inte foten. Nej men alltså det... Det har kommit så mycket snö, jag fattar inte. Alltså det ser kanske inte så mycket ut nu, men det är sjukt vad mycket snö det är. Det är liksom... Slutar inte, det har sett ut så hela dagen. Shit alltså. Vad mycket snö det är ute. Jaha. Ja, jag har i alla fall sagt som så här mycket att ut tänker jag inte gå någon mer idag. Jag har gjort mitt och jag tänker inte gå utanför dörren idag. Så nu är det mysa inne som gäller. Nu ska vi se. Mud or damask marula oil. Det här är verkligen sån här typ B-mask som kanske inte gör någon jätteskillnad egentligen, men det känns rätt trevligt bara att få smörja in sig lite. Och jag har haft väldigt fin hy på de sista månaderna, men just nu har jag fått en finne mitt på ryggen, vilket är väldigt ovanligt, och finnar på bröstet, vilket jag hade väldigt mycket när jag var yngre. Så jag vet inte vad det är. Det kan vara att jag tycker att jag har skött min kosthållning väldigt dåligt. Eller kosthållning, jag har ingen kosthållning, men jag äter bara. Jag tycker vi äter ju samma mat, typ bara skräp. Och det märks. Jag har förresten tvättat fingrarna, eller händerna och ansiktet. Så att, nej men vi äter ju typ bara skräp, va? Och det brukar min hud reagera på. Plus att jag fick min mens idag, så att, eller igår till och med. Så att det kan vara delvis därför. Bättre än att inte... Man hör ställa, hallå? Hallå? Nu måste jag titta i viewfindern eftersom jag har spegeln där. Där. Och om jag ställer det där så kommer jag typ få så dåligt ljus där. Så jag måste titta i spegeln för att se vart jag målar den här lilla masken någonstans. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Jag råkade somna när jag nattade Stella. Klockan är 8:15. Vi har jätteproblem just nu att lägga henne på kvällarna. Och ikväll var definitivt en sån kväll. Som hon var knepig att lägga. Ja. Så jag somnade. Och nu vill jag bara gå
och sova. Men jag tänker att jag fortsätter att nog och vlogga lite imorgon, tror jag. Går det bra? Ja, nej, men jag såg ut. Jaha, har du filmat bara? Nej, det kommer att hjälpa till. Men någon måste ju passa... Någon måste ju passa barnen. Barnet. Så här fint vaknar vi upp till idag. Och jag vill ändå påstå att det var någon här som sa att det var ganska trevligt med snö. Ja, men det trevligaste är när man hjälps åt. Ja, men vem ska ta hand om Leon då? Älskling. Men han är för fan vuxen och kan ta hand om sig. Ja, nej, men det är väldigt fint i alla fall. Det kan vi inte säga någonting om. Väldigt, väldigt fint. God morgon i alla fall. It is... God morgon. Eller ja, god morgon. Klockan är efter 9 här hemma och jag har varit och lämnat den stora damen på förskola. Så nu är det bara jag och den lille hemma och Rickard, men han ska börja jobba om en... Hej! Han ska börja jobba om en timme. Hej älsklingen. Det är bara du och jag idag. Jag tänker att vi kör faktiskt en 2-dagars vlogg. Det kan nog bli ganska mysigt. Eller hur? Ni får ursäkta min jättefina outfit och mitt utseende idag. Jo, jag tänkte säga, jag var ju hos psykologen igår. Därav blev det lite dåligt vloggat efter det, för alltså man blir väldigt, ni som eventuellt har gått till en psykolog eller gått och pratat med någon eller en terapeut eller någonting, vet ju att man liksom gräver ofta så djupt, så att efteråt blir man ganska mentalt trött. Och vi grävde väldigt djupt igår. Det var första gången jag bröt ihop ordentligt under en session, så att säga. Det kändes som att jag hade blivit överkörd av en lastbil. Så när jag la Stella igår, visserligen tog det ju jäkligt lång tid, det tog ju 2 timmar, men då somnade jag, vilket typ aldrig händer. Jag somnar aldrig i vanliga fall för klockan 10 på förr. Ja. Så det säger ju ganska mycket om hur trött man var i huvudet liksom. Till att göra. Nu ska jag ge min son lite så här. Det ser väldigt trevligt ut. Katrinplommon. Jag misstänker att du har lite ont i magen. Vi har ju börjat fasa ut mer och mer ersättning och försöka ge mer och mer mat. Och jag kommer ihåg att det var likadant med Stella, att magen kan ju säga ifrån lite då. Jag måste visa mitt fail som jag gjorde häromdagen. Jag skulle plantera om lite blommor för att de behövde lite ny jord och så. Och tog ut dem i kylen för att vi har vårt växthus. Alltså det syns inte för det är så mycket snö, men växthuset är där och all typ så planteringsjord och allting är där. Så jag tänkte att jag skulle ta dit blommorna och plantera om dem och sen såklart ta in dem igen. Bara det att det är några minus ute. Så, ja. Här har vi en blomma. Ska vi se om vi kan få någon. Ja, där har vi en blomma. Ja. Och den andra. Det är svårt att se, men det blir sånt motljus. Och här har vi de andra två. Du ser lite ledsen ut, va? Oj. Men jag tror, den här går att rädda i alla fall. Och den här, om man klipper bort dem som är lite frostbitna. Men, ja. Jag har faktiskt plogat trottoaren här utanför. Så jag tänker att vi ska gå och hämta Stella på förskolan nu. Jag, hunden och Leon. Förhoppningsvis så sover Leon när jag bär över honom till vagnen. För han har vaknat. Eller nej. Han sover i soffan nu. Och han skulle behöva sova en stund till. Så jag hoppas att han ska fortsätta sova i vagnen. Och hunden behöver komma på en promenad. Och jag behöver definitivt komma på en promenad idag. Hej. Nu har vi hämtat stora syster på förskolan.
och lillebror somnade om i vagnen. Åka pulka. Vill du åka pulka? Ja. Okej. Okay. Får vi köpa en ny pulka för vår har gått sönder. Vi får lösa det, gumman. Oj, oj, oj. Dagens träningspass är gjort. Hunden står redan på trappan och vill gå in där. Skönt, nu tar vi helg, hörni. Eller vad säger ni? Nu tar vi helg. Berätta för mamma vad ni har gjort på skolan idag. Kom. Vad har ni gjort idag då? Måla. Har ni målat? Vad har du målat då? Raggis. Vad sa du? Raggis. Aha. Ska du sätta dig i mammas knä? Nej, det är inte kiss, det är vatten. Det är så när du vet snö som det är ute nu, det smälter. Då blir det blött. Så! Titt ut! Titta här då. Varsågod. Noppen. Varför spottar du den då? Där. Varsågod. Nyvaken. Kom Sigge, ska vi ta den där? Vill du ha en kaka? Jag var tvungen att muta henne med kakor för att... Kom! Sigge, kom! Jag fick muta henne med kakor för att hon skulle vilja gå in. Kom! Kom! Är du med? Vänta, vänta. Jag lägger fram... Bella, lyssna på mig nu. Jag lägger fram 2 stycken bravokakor. Om du äter den här nu... Då får du bara den. Men om du väntar tills mamma kommer tillbaka, då får du 2. Ja. Kan du vänta tills jag kommer tillbaka? Ja. Kan du göra det? Vänta då. Jag kommer... Vänta tills jag kommer tillbaka. Om du väntar får du båda 2. Annars får du bara 1. Vänta. Ja. Vänta tills jag kommer tillbaka med att äta. Varsågod. Du var duktig att lyssna. Wow. Jag trodde inte att hon skulle greja det där. Det var bra. Var det gott? Äta. Ja, du lyssnar på din mamma ibland i alla fall. Vet inte jag vad vi ska göra resten av dagen. Jag funderar på, det beror helt på, om Rickard eventuellt ska hålla på och snickra lite nere i snickerboa för att bli klar. Så kanske jag tar med mig barnen och hunden till min mamma, om hon orkar med oss, en liten stund. Bara för att komma hemifrån lite. Jag tror att Stella speciellt skulle bli jätteglad om att komma till sin mormor en stund. Men vi får se, annars så får vi väl bara mysa här hemma. Det är inte helt fel det heller, men det vore ju kul att komma hemifrån lite grann kanske. Vi får se, ni lär också få se. Jag ska faktiskt ladda er nu för jag ser att jag har bara 16% batteri kvar. Så att nu dröjer det nog en liten stund innan vi hörs. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out.